Jag vet inte om många som vet det, men för 18 år sedan när vi började, då var det jag som var keyboardist. Det är för övrigt inte att applådera. Inte så jävla kul att vara keyboardist, men vi ska ta tillbaka det här till, ja, där vi började, så att säga. Så, två frågor till er. Vill ni sjunga med oss? Ja! En bra början. Vill ni hoppa med oss? I alla fall repa ihop en liten låt, och det visar sig att jag kan fan inte spela längre. Men som tur är, Tommy, kan du komma och hjälpa mig? Bredda skinnet på mig kanske? The final solution. Freedom burns, the final solution.
Millions burn, the curtain has fallen. No!